Ja, då var det slut på Paradise Hotel då. Ja, nej men finalisterna, allting avgjordes ju då i kvällens avsnitt och grattis till vinsten. Grattis. Anna och Hermansson. Ja. Jaha, hur känns det här då? Ni vann hela skiten. Ja, det är helt sjukt. Och nu står man där med en Trocadero liksom. Nej, det där är dyr champagne som alla ser från, som är brun. Från Frankrike. Exakt. Nej, men ni kommer nog kunna fira ordentligt ikväll. Absolut. Men alltså, vi måste ju ändå fråga. Hade någon av er tänkt släppa kulan? För att det var ju faktiskt så att man typ trodde där ett tag att det skulle ske. Alltså jag bestämde mig att inte göra det. Jag hade också bestämt mig att inte göra det. Men sen så självklart när man sitter i varsin bungalow där och får in det där brevet, att man blir lite nojig. Jag vet ju ändå relationen mellan Anna och Christian liksom. Ja. Så det är, och jag vet din relation med Mos. Ja, den vet man mycket väl. Och så man bara, fan, man kanske släpper den ändå. Men det var inte en enda liten tanke ens att bara, ah, men shit, jag droppar den. Jag hade bestämt mig för att inte göra det. Mm. Sen så skulle jag dumma lite på Annas ansiktsuttryck också när jag kom in. Hade jag, nej men jag har sett Annas ansiktsuttryck när det inte är som det ska liksom. Mm. Och hade jag sett den eller minen mot mig då hade jag kastat den. Garanterat. Mm. Men nej. Alltså, jag tycker vi gjorde det ihop liksom. Vi fick rösterna ihop. Ja. Mm. Vi båda har vunnit tillsammans. Och då tycker jag det är fel att jag ska ta hennes pengar i princip och ge dem till Mos. Mm. Men varför tror ni att ni fick så jävla många röster? Alltså det var ju inte direkt så att det var hälften hälften, utan ni fick ju rejäl majoritet. Utklassning. 11-2. Ja. 11-2. Ja. Vad beror det på? Ja, men två olika sidor som slår ihop sig. Vi har liksom varit där olika länge, spelat på helt olika sätt, på helt olika sidor, men ändå varit snälla, ja. vad man vill tro. Ja. Och försökt göra vårt bästa ändå i alla situationer. Mm. Det tror jag får det var väl omtyckt. Alltså det har ju stor betydelse. Båda är ju väldigt likable liksom. Ni är ju väldigt snälla båda två. Det var det, alltså en tjejkompis sa det. Bara, tänk att stå mitt emot Hermansson. Titta i de där snälla ögonen och krossa kulan. Exakt. Hon bara, det går ju inte. Nej, exakt, det är det jag har sagt. Ja. Jag ser Hermansson snälla ögon. Då vet jag att det är okej. Det är bara att hålla i den hårt. Ja. Det här kommer vi fixa. Ja, gud. Det hade varit en bra plot twist annars om du bara hade... Oh, jag ser dina snälla ögon, men... Ja, jag vågar det. Men så ni gick hem då med 250 000 kronor var. Mm. Vad har ni gjort eller vad ska ni göra för pengarna? Mm. Ja, jag har ju lovat Mos en resa. Det är så? Ja, det är klart. Men åker du på resa med Mos? Ja. Men, gud vad mysigt, vart ska ni åka då? Jag vet inte, vi har pratat lite om Thailand och grejer. Ja. Så några veckor dit kanske, vi får se. Mm. Gud vad härligt. Kul. Mm. Mm. Och jag ska väl också bjuda Christian på någonting fint. Ja. Så det är väl det som står på plan härnäst. Ja, det var några på redaktionen som bara frågade om Christian fick typ en glass eller någonting. Vi bara okej, vi för det vidare liksom. Ja, man kan få lite mer än en glass. Ja. Nej, men för ni bor tillsammans nu. Ja, det gör vi. Så du behöver inte direkt låna pengar. Nej, det behöver jag inte. Och, men jag ska bjuda på något fint. Mm. Kanske åker också iväg. Men efter hela det där klimaxet liksom, när Rebecca Stella står och bara nu är Paradise Hotel slut och så bara pff, försvinner allt och så blir det, vad gjorde ni då liksom? Vad skedde efter? Synkade en och en halv timme. Ja. Intervju. Alltså, man satt där, det var så jävla irriterande för man satt ner på den intervjun och den tog aldrig slut och man hörde festljudet ovanifrån liksom. Och man kom aldrig ut på festen, man ville bara få allting klart, liksom. Man får gå ut och fira. Ja. Men sen när man kom upp så var festen i princip slut och man fick typ en halv öl och sen var det bara att lägga sig. Liksom. Så det var sämsta finalfesten. Sämsta finalfesten, vi ska ta igen den ikväll. Ja, ja, ja. Men vad var det, alltså, om ni fick spara ett minne från Paradise Hotel 2017. Mm. Gud, jag blev så här, är det 2017? Men det är det. Det är det. Vad hade ni sparat liksom, för bara exakt tillfälle? Men jag tyckte ändå det var typ så här, jag var ju på det andra hotellet innan. Mm. Sidhotellet. Och där, nej men när vi satt där typ jag, Jeppe och Johan uppe på takterrassen där och kollade på solnedgången och det var mysigt. Blackade en öl liksom. Ja. Det var helt underbart alltså. Men gud, det såg väldigt underbart ut. Man fick typ eran känsla där ni satt och bara så här chillade och hade det så här varandra. Det var fint. Mm. Drömresa. Ja. För dig då, Anna? För mig var det väl kanske lite mer, alltså,
jag vet inte, men jag minns vi gjorde allihopa en låt tillsammans. Och man kände så här, alla gånger liksom vi var tillsammans, dansade och bara skete precis alltihopa. Alla de stunderna kommer jag nog mest ha med mig. Mm. Kul. Men, det är ju ändå ett spel. Så jag måste ju fråga, har ni gjort någonting som ni har ångrat där inne? Anna kan börja. Alltså det enda typ kanske jag ångrat, det är typ att jag inte... Alltså, kanske inte var mer så här, på ibland och bara frågade. Fast hur känner du? Hur tycker du? Mm. Var liksom lite mer så. Mm. Utan jag var liksom lite bara i bakgrunden. Bara, vi får se vad som händer. Mm. Och, det lönar sig kanske eftersom du... Mycket sant. Ja. Men ja, det var mest det typ. Och du? Jag ångrar egentligen ingenting. Jag tycker jag ändå spelade rätt. Alltså, vissa kan se mig som en fegis i det sättet jag spelade. Men hade jag inte spelat som jag gjorde, då hade jag nog inte fått så mycket röster som jag fick. Nej. Mm. För man måste ju, jag tänkte hela tiden när jag kom in att röster, röster, röster. Och jag, går jag emot majoriteten i mina val hela tiden, gång på gång, då får jag inte rösterna till slut. Så det var så lite jag körde liksom. Mm. Men är du så snäll som du verkar? För du har ju inte en ond cell i dig. Det är så här, alltså nej, men du verkar bara vara så jävla genomsnäll. Och din pappa verkar snäll. En soppa av snällhet liksom. Ja. Men har du något, är det någon gång du blir så här riktigt jävla arg? Ja, men då, det krävs riktigt jävla mycket också. Man ska alltså, bli, ja, man ska bli arg. Av vad typ? Jag vet inte. Var slut på protepulver. Ja, men typ en sån. Ja, kommer det på träningen och det finns ingen mat. Liksom. Ja, låg blodsocker. Då smäller det. Men på tal om det, ni är ju båda liksom så här, kom in där och är så här, väldigt välsvarvade och så här, skit, allt ligger på sin plats. Och så här. Hur påverkas kroppen och psyket allt där inne? Mm. När man kommer ut, är man trött? Är man hur typ, mådde kroppen liksom efteråt? Hur mår efteråt? Man liksom? Ja, jag hade ju gått upp 9 kilo. Var då liksom? Ja, men, Christian sa att mina bröst hade växt. Så kanske där. Men nej, man var sliten. Man, speciellt jag som har varit där sedan dag 1, det vill säga festat typ 30 dagar. Mm. Man mådde inte bra. Nej. Jag blir sliten. Ja. Men det var ju ändå inte i närheten av min första säsong. Det är så. Nej, det var ju ren misär. Hur var det jag då? Jag hade ju riktig ångest efteråt. Vad då då? Nej, men jag kom in och så här brun och deffad och när jag kom ut så var jag blek och fet. Jag fattar inte den förvandlingen är möjlig i ett varmt land i Mexiko. Men hur menar du? Alltså, har du något så här, gick du upp ett visst antal? Hade du någon koll på det? Eller liksom? Nej, jag gick nog ner. Jag gick nog, eller typ, ja, men exempelvis. Jag går ner i muskler och sen så lägger jag ju på mig fett och det väger inte lika mycket som kul muskler. Att ingen annan än så här, ni själva ser det där. Men jag kan tänka mig just så här att man kanske är jäkligt trött och när man för ni röker väl typ dagligen där inne? Eller? Ja, det fattar jag inte heller vad man gör. Jag inte röker i vanliga fall. Mm. Så kommer man dit och så kan man röka 3 paket om dagen. Ja. Men Anna, du röker jag inte. Jag rökte inte. Nej. Jag kunde ta en 20 cigaretter. Bara. Men sen så var jag klar liksom. Ja. Jag rökte minst typ. Ja, men kanske för det ser ut som att typ alla röker. Men Pandoras slakt. Hur var det så illa som det såg ut? Eller var det värre? Tog de med allt liksom? Eller? Det var värre. Det var värre. På vilket sätt? Alltså fler blev slaktade och det var mycket mer så här. Det var följdfråga efter följdfråga. Och sen så satt hemma sån där och bara... Ja, men saken var att jag tyckte också det var jobbigt. Jag fick inga frågor typ. Nej. Men jag tyckte det var jobbigt för de andra skulle vara satt och var helt svettig. Ja. Alltså, bara, fast det syntes faktiskt sjukt. Att du var obekväm. Ja, ja, men det var inte... Jag satte mig in i Smile och Christians situation liksom, ja. Och de andra. Så det, ja, det var en het stämning som gick där. Alltså. Men inför finalfesten ikväll, är det några som det kommer vara lite jobbigt att träffa? Eller kommer stel stämning? Ja. Nej. Nej, jag tror att man kommer typ tänka att nu har vi gjort det här, nu är vi klara, nu ska vi ha kul. Mm. Om de skulle ringa nästa år. Hej Anna, hur läget? Hej Arman. Ni, om ni är med i år, vad säger ni det? Woo! Om ni är med i år och ni får typ 300 000 var. Alltså vi säger någon summa som är så här hög. Lägg på en till nollask. Man får 300 000 för att dra iväg några veckor. Då kan man ändå göra på ett snyggt sätt. Ja. Och så kan man göra sig till att åka ut om man vill det. Ja, precis. Det kan man göra. Det men ni hade tackat ja om det var rätt summa liksom. Jag tror ja, inte men, det. Tror du inte det? Du jag tror inte faktiskt det. Inte det. Varför då? Jag är rätt så klar med Paradise. Jag känner att jag litar inte på produktionen. Jag skulle inte köra den igen. Jag har ju flickvän och blivit sambo grejer, men jag hade nog fan ändå gjort det alltså.
allting har ju ett pris. Så alltså klart. Jag hade ju kunnat gå in och göra mig till och gå ut direkt. Ja. Så ja. De pengarna så bara... Ja, det är sant. Men du har ju sagt att du har lite svårt att få känslor och att du typ aldrig har varit kär förut och sådär. Vad fastnade du för här då? Oh, hon har fan allt. Men gud! Alltså, ja, men det är verkligen helt sjukt. Alltså. Jag träffade henne när jag kom hem från Mexiko faktiskt. Aha. Sen dess har vi varit med varandra varje helg. Jag har varit hemma från Norge och hela semestern spenderade vi tillsammans. Sommarkatten flyttade in liksom. Ja, men hon älskar träning som jag. Hon är väldigt driven och positiv och glad. Skrattar mycket liksom och... Sån person som gillar att överraska en. Hon har mycket kärlek att ge. Och det... Alltså hennes överraskning till Jonathan, det är det finaste jag har sett. Säg något. Vad är det? Men hon är ju såhär post-it-lappar. Post-it-lappar överallt. Yeah. Med komplimanger. Alltså, jag alltså, dör. Det var så sjukt, för jag kom hem till 10. Eller typ såhär. Ja, hon hade kommit till mig 10 på kvällen från Stockholm till Göteborg. Och så från 10 till innan hon lagt sig innan jobbet så hade hon fixat det. Då kom jag hem och så var det post-it-lappar över hela min... ytterdörr, ett stort hjärta och redan där bara, åh vad fan är det här liksom. Wow. Så kom jag in så var det en pil genom hela korridoren fram till köksbordet, det var det post-it-lappar och så var det en komplimang på varje post-it-lapp över hela köksbordet. Och så är ju alla skåp var det post-it-lappar innan jag gick in i badrummet så var det post-it-lappar i spegeln. Alltså det var överallt. Alltså det är sjukt. Okej, okay. Själv jag så får man inte ens svar på sina sms. Eller hur? Nej men okej. Okay. Men så båda ni liksom står med 250 000 kronor extra, båda hittar kärleken. Och är skitsnygga. Mm. Ja. Du bara... Perfekta liv! Ja, exakt. Okay. Nej, men det låter ju helt fantastiskt. Ja. Så alltså, utöver nu med allt liksom hela... När ni kollar tillbaka så kan man ju verkligen säga att ni båda har... Står här med välfyllda... Jag bara hjärtan. Mm. Nej, men helt ärligt. Ja, man mår bra. Trivs. Man är lycklig. Ja. Vad händer nu då? I livet. Ja, du... Vad händer? Jag kommer jobba kvar som vanligt, som jag är ju snickare i Norge liksom. Mm. Och sen så har jag även startat företag som personlig tränare, kostrådgivare. Så jag kommer ju fortsätta, eller köra den bit vid sidan av till jag känner att jag kan byta om helt. Jag vill jobba med bara träning då. Ja. Framtiden. Så jag får se när jag kan gå över, men ja, just nu kör jag bara på och tar det lite som det kommer. Ja. Kul. Härligt. Ja. Anna? Ja, jag och Chris har ju kört vår YouTube-kanal. Och vi kommer nu släppa alla PH-videos, lämna dem i förflutna och men, fortsätta chatta på och liksom lägga ut så mycket som vi kan och utvecklas. Mm. Det ska bli spännande. Ja, verkligen. Ja. Men hörni, stort grattis och ja, det här är ju då slutet för Paradise Hotel eftersnacket. Men det. Vi kommer fortsätta med eftersnacket för andra program. Självklart. Det stämmer mycket bra. Ja. Mm. Men ja, ni får ha det så bra så längtar vi tills nästa år då det kommer nya hjältar. Ja. Ja. Så hej då. Hej då. Hej då.